När jag pratar om Lindängen-projektet så behöver jag alltid tänka till, för att det här är så mycket större, så mycket mer komplext än vad ett traditionellt vanligt forskningsprojekt är som jag har varit med om. Jag vill hellre kalla det här Lindängen för ett program som också innehåller delar av forskning, för forskningen är ju en del av Lindängen, men det är inte den enda delen. Väldigt mycket aktiviteter är baserade på samverkan mellan olika aktörer som finns på plats och inte minst medborgarna själva. Och i detta så försöker vi också implementera en forskningsplattform och en bas för att kunna följa, utveckla och utvärdera de här olika initiativen. Det är ju fruktansvärt alltså att vi ska ett samhälle där människor där det finns ojämlikheter i hälsa. Det är ju något av de största orättvisor som finns. Och det måste vi ju naturligtvis försöka göra någonting åt. Och det fordrar någonting annat än det man har idag. Det finns några komponenter som jag ser som centrala. En av dem är just det här att medborgarna är inte bara engagerade, utan de är faktiskt drivande och har en lika viktig roll som alla andra. Alltså, när det gäller det här med medborgarinvolvering, det har man ju haft då inom hälso- och sjukvården där man har med patientföreningar eller representanter från så brukare, säger man, om man ska ha med dem i grupperna, om man ska ha med dem i processerna. Men det är inte delaktighet på det sättet som vi gör i det här projektet. Jag menar, men just det här att man börjar utifrån att det är inte någon annan än de som bor i området som egentligen bäst kan identifiera vad det är som saknas eller vad det är som funkar. Det angreppssättet, att faktiskt jobba utifrån de som bor här och ringa in vad det är som behöver göras, tycker jag är spännande, och sen att det sker i samverkan. Ninzel, andas in. Andas ut. Igen. خلينا. Den centrala rollen som medborgarna har och just manifesteras i de här hälsofrämjarna, som är de personerna som är representanter för befolkningen i området, och utan dem hade det här projektet, hade forskningen inte kunnat genomföras, skulle jag säga. Jag är jättestolt över allt vad jag gör faktiskt. Jag fick mer självförtroende när jag fick jobb. Från min sida, jag tänker jag fick mycket stöd från olika aktörer. Jag bygger mig själv, jag känner mig stark nu. Nu jag känner mig jätteviktig person i min området och min världen, absolut. Jag känner mig, jag kan mycket. Alltså, jag måste säga, munhälsa och kostverkstad så bidragit till att öka tillit och trygghet i området Lindängen. Alltså folk började ha tillit till varandra och började se alltså, skillnaden i deras kropp, till exempel. Började gå ner i vikten, och detta alltså första som lyckades många familjer att komma till munhälsoverkstad. Alltså jag måste säga, de började se skillnaden i deras kropp. När Jämlik hälsa startade så blev det ett maktskifte. De som sitter i lite högre positioner
tappade rätt mycket makt utifrån att det var vi hälsofrämjare som var tvungna att ta makten och ge dem till folket. Det var lite rörigt i början, det slogs ju tillbaka. Ska jag vara ärlig och sätta tillbaka sitt eget ego och fokusera på målet. Någonting som har varit viktigt för mig är också att det är lite olika vetenskapliga discipliner i själva projektet. Jag är ju inte ensam där, det är många forskare som är inne. Från biomedicin till det sociala och socialt arbete. Min uppdrag är att utvärdera 2 verkstäderna som finns i dessa projekt. Och en som är fysisk aktivitet och den andra är munhälsa. Då hade vi kommit fram väldigt intressant resultatet. Precis efter intervention det var en förändring i livskvalitet. Men efter 6 månader det var ingen förändring i självuppskattad livskvalitet. De tänkte att de inte mår bra. Även om de fysisk verklighet mår bra. Även om det var förändringen i fysisk hälsa. Och när vi gjorde intervjuer vi kom att veta att de hade ingen kontakt med andra människor. De har inte haft den gruppen som de hade träffat och umgås. Och den sociala biten är viktigaste tror jag här. Vi kan visa på upplevd hälsa och att man skattar sin hälsa bättre. Och de här egenmaktsprocesserna. Kan vi hitta hållbara modeller och interventioner som också visar sig ha effekt på hälsan på såväl kort som lång sikt, så är det ett fantastiskt paket att kunna överföra och försöka implementera i andra delar såväl i Sverige som internationellt.